Jag ska beräkna medelvärdet för det här materialet. Jag vet att medelvärdet minus en standardavvikelse är 45 och medelvärdet plus två standardavvikelser är 84. Så jag vet att här har jag talet 45 och där har jag talet 84. Och Avståndet här emellan är ju en standardavvikelse där, en standardavvikelse där och en standardavvikelse där. Så tre stycken standardavvikelser är detsamma som 84 minus 45. Det är avståndet mellan de här två. 84 minus 45. Det blir 84, 74, 64, 54, 44, 39. Så tre standardavvikelser är 39. Och så delar jag med tre på båda sidor. Så får jag att en standardavvikelse är lika med 13. Så medelvärdet då, det får jag om jag tar medelvärdet minus en standardavvikelse som var 45. Och så lägger jag till 13. 45, 55, 58. Så svar. Medelvärdet är 58.